Tack. Erika, hur känns det att vara tillbaka i huset? Det känns jävligt roligt faktiskt. Kul. Mm. Din försäsong hade ju inte visats när du klev in här. Kände du att det var till din fördel eller nackdel? Ja, alltså det var väl fördel, tror jag. Eller alltså alla vet ju ändå vad som har hänt och det är inte som att jag försökte dölja att jag kanske inte betedde mig så jättebra min första säsong och tappade mig och så. Men ja, nej, men det är lite jobbigt att inte kunna se när man är borta och så sänds det hemma liksom. Men det var okej. Vad tror ni andra? Var det en fördel eller en nackdel? Det var en fördel. Ja, alla definitivt där. En fördel tror jag. Nu har jag inte sett mig. Ja, exakt. Jesper, hur blev du mottagen när du kom tillbaka? Bra. Det kom inte med, men Camilla började gråta. Jessica var det första gången jag träffade och hon började också gråta. Men vi hade sett eller vi hade snackat typ på Instagram lite grann sen tidigare. Du och Jessica? Jag vet henne sen tidigare. Aha. För hon har varit med i ett annat tv-program förut tillsammans med en vän till mig. Mm. Hur var det att träffa Erika igen då? Ja, jag kan säga att det fanns ju en stridsyxa där fortfarande. Men det ändrade sig med tiden och jag tycker hon visar en helt annan sida redan från start nu. Att hon faktiskt är vettig och skön tjej liksom. Ja, det var ju ingen hemlighet att er relation var inte den bästa när ni lämnade paradiset förra gången. Och exakt vad Jesper kände över att se Erika igen har vi hittat i det bortklippta materialet. Det var ett kärt återseende hos Jesper, det var det verkligen. Det känns ändå som att man är trygg med någon som man känner sedan innan liksom. Jag hoppas att du kommer ihåg mitt i alla fall. Vad heter du nu? Jesper. Jag vet inte om Jesper blir glad att träffa mig. Jag är lite nervös över det faktiskt. Alltså min och Erikas relation är inte bra. Att gå igenom Erika kortsiktigt från förra säsongen. Sitter och pratar med sig själv. Drar på sig offerkofta när hon kallar en kille för horunge. De har väldigt dålig självuppfattning. Hon är extremt bitchig. Och hon är sjukt jävla osmidig. Och om man lägger ihop allt det, vad får vi? Jo, en genomvidrig person. Helt jävla total psycho. Oj. Den var hård. Hur känns det att se det här? Ja, alltså jag vet vad Jesper tyckte om mig förra säsongen. Och det är så här, det finns väl ingen som står på min sida i det som hände. Jag har fått jävligt mycket hat. Jag har inte mått bra över den säsongen. Och det var väl lite därför jag ville åka igen också. För att jag ville liksom... Det är en annan grej att gå in... Alltså den gången jag gick in nu, alltså den här säsongen, då kände jag att okej, jag var mer bara mig själv. Det var så himla press första gången. Så här. Man måste göra tv för att komma långt och nu kanske man får komma in igen. Men nu kände jag att nu vill jag bara vara mig själv och så får jag åka ut på det i så fall. Men tycker du inte att Jesper överdriver lite här? Alltså... Nej men vadå? Sweet Psycho. Det är väl lite så jag kanske också, men... Ja, alltså jag var inte schysst i min första säsong. Det var hårda ord där, det var det. Ja. Och jag tycker inte du är psycho nu. Tack. Men det gäller att skilja... Jag är väldigt tydlig på den fronten att det gäller att skilja på spel och vänskap. Men jag kände ju inte Erika på utsidan. Och den enda Erika jag kände, det var ju Erika i huset. Och där tyckte jag att typ de ord jag sa där till en början. Men som jag sa tidigare, hon bevisar motsatsen där och en skön tjej. Marcelo, visste du om att Jesper tyckte så här illa om Erika? Ja, men det sa han ju ganska snabbt till mig. Liksom. Okay. Jag fattade inte riktigt vad han menade, men eftersom det är min bästa vän liksom, så valde jag att lita på honom. Liksom. Och jag förstår ändå henne. Det blir ju lite så. Första gången man är med, du vet, man visar fram fötterna, man är lite nervös. Och du vet, man slappnar inte av. Andra gången, det är en helt annan känsla. Det är ett helt annat hus man kliver in i nästan. Så att, alla förtjänar en andra chans. Och sen var det ju, jag tycker personligen att det var mycket roligare att göra den här sången. Mycket mer skönare människor, alla är så snälla. Vi sprider så mycket kärlek den här gången om man jämför med det första där folk inte alls var varken i huset eller efter schyssta mot varandra. Och helheten blir då att det blir mycket roligare, man blir mer positiv. Liksom. Tyckte du att det var bättre sammanhållning i den här gruppen? 100%. Okay. Erika, Jesper var ju inte heller en favorit hos dig, men ändå valde du att lita på han. Varför då? Ja, så jag gick bara på min magkänsla oftast nu. Och det kändes bara så här bra typ. Det kändes som att det han sa var sant. Att så här, ja, men vi kan spela ihop och du kan lita på oss. Och sen nu har jag ju sett att Mario ville ju spela med mig också. Så det kändes bara bra typ, jag vet inte. Jag hade ingen så här direkt... Hoppas ni gillade klippet. Om ni gjorde det så borde ni klicka på prenumerera och till lilla klockan bredvid knappen för att inte missa något. Ni kan också se hela avsnitt av PH på VR Free.